Hej allihopa, Leon här. Kolla vad jag har byggt, en iglo. Mysig va? Och där inne tänker jag visa dig hur du kan göra massa fantastiska prydnader till julgranen under hela december. Nu ska jag visa dig hur du kan bygga en iglo. Ja, det är jättelätt. Du behöver inte oroa dig. Allt vi behöver är några snöblock, en slitstark skiffer och... Vad är det som saknas? Vänta lite. Jag vet! Jag behöver ju dig! Kom med i min iglo och hjälp mig göra en massa roliga prydnader till vår julgran i Julmys med mig, Leon. Disney Juniors Julmys med Leon startar måndag den 2 december på Disney Junior.